Så här brukar vi inte sitta. Eller så här brukar vi sitta, men vi brukar inte sitta här. Nej, helt nytt ställe. Helt nytt ställe. Nya möjligheter. Du och jag brukade sitta för ett tag som vi såg, men vi brukade sitta regelbundet i på din terapeutmottagning. Mm. När du hjälpte mig när jag hade det jättetufft i livet. Nu sitter du och jag här i ett växthus. Mm. För att skapa lite växthuseffekt. Mm. Varför sitter vi här? Ja, jag kontaktade ju dig. Jag tänkte att vi pratade ju lite om det innan, att vi kanske skulle ses. Mm. Och vi skulle göra någon form av samtal. Mm. Men sen dök det ju upp någonting i mitt liv som jag inte var beredd på. Och det var? Ja, att jag fick cancer. Mm. Hur länge sedan var det? När jag fick det vet jag inte, men när jag fick diagnosen och visste vad det var för typ av cancer, det blev ju nu i januari, sista januari. Och nu är det början på maj. Ja. Mm. Så 31 januari fick jag diagnosen och då hade jag ingen aning om vad som skulle hända. Jag var inte beredd alls. Så det hände ju ganska plötsligt. Från att vara frisk till att vara dödssjuk. Men... ja. Prognosen är alltså jag har inte pratat med någon doktor om exakt vad som kommer hända, men det känns ändå som att de har en förhoppning om att kunna operera. Så därför känner jag mig ganska positiv efter att jag fick det beskedet för ungefär 6 veckor sedan. Så 2 månader gick jag ju beredd på att dö bara. Det var väldigt speciell känsla. Mm. 51 år. Mm. Och inte var sjuk och sen helt plötsligt var dödsdömd, kändes det som. Hade du ont? Alltså, hur kom jo, jag hade ont, men det var andra besvär som inte... Jag har haft en diagnos förut för några år sedan och då blev jag lugnad med att nu har vi kontroll över det här, så du kommer inte kunna få den här diagnosen på 3 år. Så om 3 år så kommer vi ha en ny undersökning. Mm. Och med det i min tankebana så tänkte jag att jag kan inte bli sjuk. Så därför har jag inte lyssnat på symptomen. För att man trodde ju så blint på vad läkarna sa. Men så här efterhand så har jag väl haft kanske lite väl mycket... Alltså jag borde ha reagerat redan i somras på vissa symptom. Att jag mådde illa och vet ont i magen och... Sen har ju det här bara ökat på och sen när jag sökte hjälp så var det ju helt andra besvär. Då hade jag ju liksom blödningar och jättesmärtor och då hade det ju redan gått alldeles för långt. Mm. Så jag borde ju ha reagerat, men det är som att man litar blint på att någon säger att du kan inte få cancer på 3 år. Och det ska man ju inte, det kan man ju aldrig säga tycker man ju egentligen till någon. Du jobbar ju med människor i många gånger krissituationer, som är i krissituationer, många gånger kanske inte, men hur förvånad blev du att själv hamna i det mående som jag antar att du har och är i? Förvånad blev jag väl inte så, utan mer att jag kände att livet är så skört och att det spelar ingen roll hur stark du är psykiskt när du drabbas av en sån här sjukdom. Det skulle ju kunna knäcka vem som helst. Och jag kände mig samma att den dagen jag fick diagnosen, då gick jag bara hem. Jag bara stängde kontoret, gick hem. La ner datorn, stängde dörren, gick bara. Städade inte eller någonting. Och sen hörde jag inte av mig. Det är ingen som, förutom mina kollegor vet ju att jag har varit sjuk och mina vänner, men liksom ingen av mina patienter vill jag ju liksom egentligen besvära. Och det är väl någonting man kanske har i sig som i den personligheten jag har och som terapeut, att man inte vill besvära andra. Men det är ju inget besvär att folk vet att man är sjuk, men samtidigt vill man inte oroa dem. Och jag känner att jag kan inte ge så mycket just nu som terapeut medan jag mår
så här som jag mår. Alltså det är svårt. Nej, det är väl ingen som... Det är ingen som att begär att du ska ge så mycket just nu kanske. Men jag träffar ju några stycken och försöker avsluta och göra rätt för mig och sådär. Folk som jag har mitt i behandlingen, så har jag liksom återknytit några kontakter lite försiktigt. Men jag jobbar ju inte egentligen eftersom jag är heltidssjukskriven just nu. Hur har du tagit emot dig själv, tror du nu? Du tänkte som terapeut? Här, ja. Nej, jag hade nog sagt det som jag säger till mig själv varje dag nu. Att jag försöker göra det du vill göra och ta en dag i taget. Och jag försöker verkligen lyssna till mina egna råd. Det som jag säger till alla andra. Att leva i nuet och gör saker som du vill göra. Och träffa alla du tycker om. Träffa inte de du inte bryr dig om. Ge inte energi till dem som du inte känner att du behöver ge till. Liksom spara på krafterna till dina barn och till dina närmsta vänner och till din sambo. Och det funkar ganska bra att göra så. Alltså jag har fått jättemycket kärlek, det är helt otroligt. Så mycket kärlek sedan jag blev sjuk. Och så mycket blommor jag har fått. Alltså blombud kommer varje vecka och det är helt fantastiskt. Jag får fina filtar, jag får rosa små nallar. Det är väldigt mycket sånt som har hjälpt mig. Alltså den här värmen man får av människor. Som man får tillbaks. Man får tillbaks det man har gett, kanske? Ja, kanske. Du har ju gett väldigt mycket till mig och till många. Har du alltid velat hjälpa människor? Alltid haft den inre kraften att jag tycker om och jag är intresserad av människor och intresserad av vad de tänker och känner. Men sen har jag också haft en personlighet som gör att jag är väldigt lyhörd för hur andra mår. Och det kanske inte alltid varit så jättebra för mig heller när jag var yngre, eftersom att man tänker mer på andra än sig själv. Men i och med att jag valde det här yrket så har jag också gått i väldigt mycket egen terapi och fått lära mig att vad är mina behov i allt det här och vad vill jag och hur känns det här för mig? Och det använder jag mig av när jag jobbar som terapeut också. Att det är jätteviktigt att också lyssna till vad man själv behöver, för att vara en person som alltid känner av vad andra vill och mår och hur de mår, det påverkar en jättemycket och det kan ta väldigt mycket energi. Men jag tror ju mycket på det här med hur vi växer upp och våra scheman från när vi växer upp och hur våra föräldrar har varit mot oss. Och mina föräldrar har ju alltid varit starka och liksom jobbat mycket och tagit hand om oss barn. Och det har ju varit jättebra, samtidigt som de också har kanske inte tänkt så mycket på sig själva, vilket då blir en modell som jag har lyssnat på. Menar du att det är en läxa att lära där på något sätt? Ja, alltså att försöka... Jag tänkte som det har blivit nu när jag blev sjuk, så blev allting som att man ställer allting på... Hela livet liksom vänds upp och ner. Och så börjar man fundera över vad livet är värt. Och jag har ju alltid varit tacksam. Det är någonting som jag har liksom tänkt på. Att jag är tacksam för att jag är frisk. Jag är tacksam för att jag har ben att gå på. Det är inte alla förunnat. Och tacksam att jag kan tänka och handla och jobba. Men det var precis som att nu blev det ännu mer tydligt att det verkligen är så att vara tacksam alla ska vara. Och man kan också bli irriterad på människor som inte är tacksamma för det de har. Det är jättetydligt att man nästan känner någon slags irritation över människor som bara vill ha mer och mer. Och gnäller över skitsaker. Gnäller småsaker. Som till exempel det här huset vi köpte nu. Det var ju ett 30-talshus med... Ja, det var nyrenoverat och väldigt fint och så. Men sen så har det väl varit lite små grejer med badrummet och så. Men då kände ju jag, min sambo blev ju jättetrött på det där. Medan jag kände att
ett badrum. Vi ska renovera ett badrum. Vad är det jämförelsevis med att kanske dö imorgon? Ingenting spelar någon roll liksom, om man är frisk. Man kan ta det. Det är pengar visserligen, men... Ja, men livet är mer värt än att oroa sig för... Man får en helt annan bild av vad som är värt någonting. Så känner jag. Han har köpt huset nyss, eller? Ja, vi flyttade ju in samma dag som vi fick min sambos lägenhet såld. Den 31 januari så fick jag min diagnos. Så det var lite tufft. Han hämtade mig på jobbet. Ja, nu börjar jag gråta. Mm. Jag hade köpt champagne och vi skulle fira. Så blev det så. Nu börjar jag gråta. Jag har en stash med servetter här. Jag har också det, men det kan vara bra. Vilken jävla skit-timing. Ja. Samtidigt så tänker jag att vilken härlig... Jag försöker tänka positivt. Att... Hade vi inte flyttat in där så kanske vi aldrig hade, alltså om vi inte hade hunnit flytta in när jag blev sjuk så kanske inte hade blivit av. Så huset vi bor i nu och den här platsen som vi bor på, det är ju liksom fantastisk rehabilitering, så försöker jag tänka. Mm. Men det var just det här att jag hoppade in i bilen och jag hade varit hos doktorn själv, för han ringde till mig på mitt kontor och sa att kommer du ner, och jag har fått svar på magnetröntgen. Och då... Förlåt. Nej, men då sa han att... Och då sa jag så här, kan du ta det nu så att jag får höra vad det är? Och då sa han att jag kan inte säga det på telefonen. Och då förstår man ju att det är någonting. Och då satt jag med en patient i rummet. Så jag kunde ju inte liksom göra någonting. Utan jag sa att jag kommer ner vid 4:15. Du skämtar. Du sitter med en patient. Åh, fy fan. Och så skulle jag försöka hålla mig. Men jag tänkte att jag försöker hålla det här samtalet så kort som möjligt. Men då samtidigt så... Jag klarade jag av det. Men jag var ju livrädd. Och sen hade jag en till efter. Och så tänkte jag... lika. Och det är väl där jag känner att jag tar väldigt mycket ansvar för andra. Att jag sa att ja, men jag ska bara ha den här, ha en patient till. Sen ska jag gå ner till doktorn och få höra... Vad som var det för fel. Men då var jag ju ensam där och han... Jag gick ju ner precis innan det stängde och så satt han bara och tog min hand och sa att tyvärr, liksom du har cancer och den har spridit sig. Och sen då var det samma dag som Johan då, min sambo, skulle komma hem och han hade precis skrivit på pappren och vi var jätteglada för att han hade sålt lägenheten och jag ville inte ringa och säga någonting utan jag... Liksom bara gick, stängde dörren, gick ner, satte mig i bilen och han var jätteglad. Och så blev det så här. Men nu, ja, nu får vi väl hoppas på... Nu tar jag en dag i taget och jag börjar med min behandling. Och jag hoppas på att det ska hjälpa. Men just det här beskedet är ju som en dödsdom. Alltså, jag har ju pratat med många som har fått cancer. Och det är ju, cancer är så skräckinjagande. Det är så... otäckt att få en sån diagnos, för man vet inte så mycket. Vi har ingen kontroll över den liksom. Och innan man får reda på hur behandlingen är tänkt, och det tog ju liksom, det tog ju flera månader innan jag fick reda på vad tanken var, från januari till i alla fall 6 veckor innan jag började någon behandling. Och de 6 veckorna, det var en fruktansvärd ångest. Mm. Gå och lägga sig och känna att man har cancer i kroppen liksom, och inte veta vad som ska hända, och man har 3 barn och ja. Det var tufft. Du pratade om tacksamhet. Mm. Är du fortfarande tacksam? Ja. Jag är tacksam för att det finns så bra vård. Mm. Att jag bor i Sverige, att jag... Att skattepengarna går till sånt som är viktigt också. För många klagar över det. Det är någonting jag har också reagerat på i sociala medier. Och när man läser om människor som gnäller så känner jag att... Så som jag har det nu, jag menar, jag skulle aldrig haft kunnat få den här behandlingen i ett annat land. Jag hade inte haft råd. Alla mediciner är gratis. Jag liksom... Jag får hemsjukvård, jag får all hjälp jag kan få liksom från
jättemycket människor som bryr sig, som ringer, som kan komma mitt i natten om jag behöver. Jag tror inte att det finns på så många ställen i världen som Sverige. Tror du på Gud? Jag har en tro. Mm. Det har jag. Mm. Jag går inte till kyrkan, men jag har en tro. Eller jag kan gå till kyrkan, men det är inte så att jag går dit varje söndag och sitter och lyssnar på någon präst, utan jag har min egen tro. Liksom. På någon eller något? Ja. Är du förbannad på någon eller något? Alltså, ja. Känns det orättvist? Det känns orättvist, men jag är inte arg på någon gud, utan snarare att jag kan bli arg på människor som är otacksamma. Så känner jag. Mm. Det är en väldigt speciell känsla. Jag kan känna att det är orättvist. Men det är orättvist för alla som är sjuka. Det finns mycket orättvisor. Mm. Hur rädd är du för det? Ja, det är också en bra fråga, för att när man får, först blir man jätterädd. Men sen så är det precis som att man måste bestämma sig. Är det så att jag ska dö nu eller ska jag inte dö nu? Och första veckorna då, de här 6 veckorna när jag inte visste vad behandlingen skulle ge och huruvida det skulle gå att göra någonting, så var jag på något sätt inställd på att dö faktiskt. Men det blir precis som att man måste acceptera det då. Att man måste liksom vara beredd på att går det inte att göra någonting så kommer jag dö. Och därför blev det ju väldigt mycket praktiskt för mig. Jag började liksom ta kontakt med advokaten och ringde till banken. Och man blir väldigt så här handlingskraftig på något sätt. Men sen, det var ju inte så att jag ville dö. Men jag kände att jag måste förbereda mig och jag måste acceptera om det är så det är. För att kämpa emot en död är ännu värre än att acceptera den. Men nu har jag liksom kommit in i någon annan tankebana att jag ska bli frisk. Och det hjälper mig mycket bättre. Alltså när jag känner att jag vågar tro på att jag ska bli frisk. Är det jobbigt om man pratar då om dödstankar? För att, är det liksom så att du ska... Nej, du kan, jag kan därför, prata om det. Därför att min pappa dog i cancer. Och jag... Det var jättemärkligt att jag... Jag har bott i Stockholm ganska många år och så fick jag jobb i Göteborg. Mm. Och samma dag som jag kliver av tåget så får då pappa sin cancerdomen. Och så märkligt nog så ger existensen mig att jag kan vara där. Mm. Och det var så pass långt jobb eller så pass långt jobb jag hade där nere eller så pass snabb sjukdomsförlopp så att jag kunde faktiskt vara där och han dog. Det jag tyckte var jobbigt var att han alltså att ja, men, och nu säger jag det rakt för att jag vet att du är en modig människa. Nej, men jag tyckte det var jobbigt att han bara pratade om att han skulle bli frisk. Att vi under de tiden vi hade kunde vi liksom inte prata om döden. Mm. Det är nog svårt att prata med barn om döden, tror jag. Mm. Men prata om hur vi mådde. Förstår du hur jobbigt är det jag säger för dig till att börja med? Hur jobbigt är det här som jag berör? Just nu är det inte det, för att jag har en sån stark förhoppning om att bli frisk. Ja. Så kan vi ändå prata om det? Så vi kan prata om det. Ja. Men jag känner mig liksom... Ibland kan jag ju drabbas av någon slags stark ångest att liksom det här kanske inte är så att jag kommer bli frisk. Men det hjälper mig att ha en inställning. Att jag, alltså det känns som att kroppen mår bättre av att ha en inställning. Nu har jag ju inte fått en dom. Nej. De har inte sagt... Det var ju en helt annan sak om någon sa till mig att det finns ingenting att göra, Ingrid. Nu måste du förbereda dig på att dö. Då hade det ju varit ett annat läge. Nu har jag liksom fått förhoppning om att de kan operera och då känns det som att ska jag ta det hoppet och liksom rida på det hoppet eller ska jag fortsätta att tro att jag ska dö, förstår du vad jag menar? Ja. Och då är det mycket lättare, det är en mycket lättare känsla att leva med det, men och jag tror inte att jag skulle hjälpa någon i att bara prata om döden just nu. Nej. Eftersom att det inte liksom det är inte aktuellt just nu. Mm. Men däremot om jag skulle få en dom, då tror jag att jag skulle kunna
förbereda mig och barnen på det, på att göra just saker. Och jag tänkte precis då i början att vad vill jag göra? Ja. Hur lång tid är det kvar? Liksom, vill jag åka utomlands eller vill jag... Vad vill vi göra liksom? Mm. Men det som jag och min sambo gjorde det första, precis dagen innan jag skulle på min första behandling, var att åka på ett spa som vi hade fått av barnen i julklapp. Så då satt vi åt frukt och badade bubbel och fick massage. Och det kändes som en ganska bra liksom förberedelse på att nu kommer inte det ske på länge, liksom, något sånt här. Men, ja. Det är väldigt lätt att gnälla på hur vi har det. Men du sa ju för ett tag sedan för nyss här att du tycker att vi borde vara lite mer tacksamma. Mm. Jag kan väl känna att jag kan få lite sparder på att någon gång faktiskt tror att vi är odödliga. Mm. Jag vet inte om det är något västerländskt problem, men jag tror det. Jag känner så att just för att jag kan fan gnälla över så mycket jävla skit. Som säger. Och så, små saker. Och så naturligtvis också att vi inte... Och där är jag jättekass. Jag tar inte vara på nuet. Nej. Guilty som fan. Jag tycker att jag är jävligt tacksam för mitt liv och de jag älskar. Men jag minns att jag var på jättekonstig terapi ställe för skitmånga år sedan. Med så märkliga övningar. Bland annat så var det en... Vi skulle faktiskt föreställa oss att det var vår sista tid. Mm-hmm. Och jag fick en panik av bara tanken. Liksom. Mm-hmm. Och jag började just det där... Vad ska jag hinna med? Och så märkte jag att jag hamnade sen i något ganska avslappnat mode som var väldigt nytt för mig. Att jag inte brydde mig så mycket. Jag bara tänker, då skulle jag vilja sitta i solen. Precis, ja. Och det äta blir, gott. Ja, precis. Men det är det som man kan kalla för acceptansen. Mm. Och det blir ett lugn inom en om man kan hitta den. Att man liksom accepterar att nu är det så, men vad vill jag göra? Vad kan jag göra? Vad kan jag göra just nu? Känner du kanske igen. Det här har du sagt till mig hela tiden. Ja. Liksom. Men vad kan du göra just nu för att se till att du mår lite bättre? Och då... Men precis så där att först, jag menar, hade jag varit frisk så hade jag sagt att jag vill åka till Maldiverna. Mm. Nu när jag är sjuk så säger jag att jag vill sitta hemma på altanen och grilla och ta ett glas vin. Nu dricker jag inte för att jag äter mediciner, men njuta liksom av livet. Umgås med mina vänner. Barnen kommer, jag har ju stora barn, två stycken stora barn, och de kommer ju hem och de är mycket med oss. Och så bara umgås, hänga med dem liksom. Det är så mycket värt. Det är det som är livet värt. Och sen att man kanske jagar pengar och utvecklar företaget och så. Det har liksom stannat av helt just nu. Nu kan jag ju inte jobba heller, men samtidigt så känns det som att jag kommer vara så nöjd och glad om jag blir frisk. Jag får sätta mig på cykeln och cykla till bussen. Åka till Ekerö centrum. Sätta mig i min stol, ta en kaffe. Alltså det jag behöver inget mer just nu. Eller jag vill inte ha något mer. Det är det jag kommer vara nöjd med, tror jag. Vi får se. Ja, så när du är frisk så tror du att du kommer att leva ditt liv annorlunda än du gjort nu då? Jag hoppas det. Ja. Alltså jag hoppas att jag kommer vara ännu mer tacksam för det jag har och inte liksom alltid vilja vidare på något sätt. För det är precis som att folk aldrig är nöjda heller. Och det är nog generellt för mig som jag har hört mitt tidigare äktenskap. Du är aldrig nöjd, Ingrid. Och det är... Kanske jag känner igen lite, men just nu så känner jag mig nöjd konstigt nog. Men nöjd med det jag har. Liksom. Ja. Och jag vet inte om det bara har med sjukdomen att göra eller om det har med liksom livet och den ålder man har kommit upp i och det att man liksom känner sig nöjd med det man faktiskt har åstadkommit. Och liksom jag tycker att jag är där jag vill vara. Liksom och jag har ingen... Jag måste inte utveckla och jobba jättemycket. Och visst, man vill ju försörja sig, men det är inte allt. Man vill också ha lite tid kvar till annat. Jag tror att alla i krislägen så tänker vi naturligtvis det här kommer alltid hoppa. Är vi intelligenta så tänker vi i alla fall. Det här kommer jag alltid försöka påminna mig själv om. Det här kommer jättenyttig läxa. Och så där. Men samtidigt, jag vet inte fan om inte det... Om inte vi har försätts med
Det är lite som det här med att det är någonting i kvinnokroppen som efter ett år glömmer hur smärta med föda barn och kan tänka sig, men det där kan vi nog göra en gång precis, till. Ja. Alltså, mänskligheten behöver nog vara lite korkad, liksom, tror jag. Vi kan inte hela dagarna gå och tänka på existensen, men utan, visst fan ska vi bry oss om tvättstugan, om det är ludd i maskinet, i filtret där kanske, och få bli förbannad på det. Men det kanske balansen, är du med? Ja. Alltså jag försöker att tänka varje dag vad jag är tacksam för, och det tror jag är ett bra motto på något sätt, att vara tacksam för någonting, eller om man nu säger tacksam, eller att man funderar över det man har som man är nöjd med, eller alltså det blir en inre frid på något sätt, att man ser det man har istället för det man inte har, för det är väldigt frustrerande att hela tiden tänka på det man inte har nått och det man, dit man ska och dit man vill, och istället för att se det vi verkligen har. Och jag menar, vad är mer värt än våra barn och kärleken till vänner och trivas där man bor och lyssna på fågelsång? Och det är liksom, vad är livet värt? Det är jätteviktigt att tänka på det, tycker jag. Jag har varit tacksam, jag kommer vara ännu mer tacksam efter, om jag nu blir frisk, vilket jag hoppas och tror, men det kommer ta väldigt lång tid. Och det är någonting också som jag funderar över, för jag har ju inte kunnat påverka det här alls. Och i mitt liv tidigare har jag kunnat påverka allt som händer. Jag har ju liksom kunnat, presterar jag inte på en tenta, då måste jag plugga ännu mer. Vill jag tjäna mer pengar, då måste jag jobba mer. Men det här har jag liksom, det är helt totalt maktlöshet. Jag kan inte göra någonting. Jag är helt utlämnad till läkarnas kunskaper, medicinsk kunskap, forskning. Det är bara liksom att lägga sig platt. Och den där något. Då, något, ja. Den där då också. Mm. Men jag måste berätta, det var lite roligt, för att min sambo är ju inte troende för fem öre. Men jag har ju min egen tro då, men precis då när jag blev sjuk så var ju han väldigt fruktansvärt ledsen förstås. Och då berättade han för mig att det var väl dagen efter eller på morgonen, eller om det var på kvällen samma dag som vi hade fått reda på det här, så bestämde han sig för att han skulle försöka få kontakt med Gud eller vem det nu är. Så han låg och bad och pratade med honom och liksom försökte verkligen få kontakt med honom, och så sa, snälla, låt Ingrid få klara det här, låt henne bli frisk och hjälp oss nu. Liksom. Jag vet inte exakt vad han sa, men han bad i alla fall väldigt länge. Och det visste inte jag, men sen så kom han ner och så sa han till mig, jag vet att du kommer klara det här. Jaha, hur vet du det? Jo, för jag pratade med Gud och han gav mig ett tecken. Och det är liksom för en person som verkligen inte tror, har en tro och som liksom kommer ner och så övertygad. Då hade han pratat med Gud då, och sen hade han bett honom om, eller vem det nu är där uppe, som ger mig ett tecken på att du hör vad jag säger. Och då kände han ett litet nyp i armen. Mm. Väldigt spännande. Det kan man ju tro på om man vill, men eftersom han inte är en troende man och så liksom blev det så. Så var han så övertygad om att det finns ju någonting. Ja, även om tårarna rinner på mig så blev jag jätteglad ändå. För öron, det är jätteskitgulligt. Ja. Men det är som, fan, det är som min flickvän tittar mycket på det okända. Mm. Och där är det ju, i de här okända avsnitten så nästan alltid då, det är alltså då i regel, det är något hemsökt hus, kan jag förlova, för att inte vet vad det är. Och så kommer en sån här guide. Jag vet inte vad de heter. Jag har inte sett de som har den här gåvan att kommunicera med folk på andra sidan. Kontakt, liksom. Ja. Och varje gång så är det jätteroligt att när det är ett par som är hemma hos, så är det alltid så att det är kvinnan i paret som har känt på sig mycket och mannen i paret som bara är där. Fan, det är konstiga ljud ibland där. Och så, vad fan. Så det är alltid, det är så 100%. Och så är det så häftigt att jag som man får sitta i tv-soffan och se en annan man som börjar bli tvungen att tvivla lite. Ja, liksom. Motbevisat. Ja, precis. Lite sådär. Och det är skitfint, tycker jag, att se att den här... Att faktiskt ge efter lite för det där man inte kan ha kontroll på. Faktiskt
tro på det, vad det nu är. Jag blir, ja. Jag blir jätteglad över det. Det tror fan att jag kommer bli bra. Jag hoppas det. Ja. Hur känner du med och för dina barn då? De är de jag mest får ångest över när jag tänker på dem. När jag tänker på att det skulle hända mig någonting. Mycket för att jag har en jättestor del i deras liv. De har inte så jättebra kontakt med sin pappa. Två av dem. Och då är det ju som att jag är väldigt viktig för dem. Det är ju liksom, jag känner mig att jag är nästan allt. Alltså 99%. Sen har de ju vänner och så. Men... Så därför så känns det ju som att... Det känns jobbigt, tycker jag. Om det skulle hända mig någonting. Samtidigt så vet jag många som har drabbats innan mig av det här och som faktiskt har gått bort. De har ju lyckats hålla sig levande tills barnen blir någorlunda vuxna. Så det är flera exempel när de liksom... Jag måste klara det tills de fyller 18 eller tills de tar studenten. Eller... Och nu har ju mina stora barn både fyllt 18 och tagit studenten, båda två. Han också. Ja. Så nu måste jag få... Nej, men så att det... Jag kan tänka mig att det skulle vara jobbigare om de hade varit mindre. Men samtidigt så känner man att man är ju ändå förälder till sina barn så länge man lever. Och de behöver mig liksom. Ja. Så det är väl den ångesten. Hade det bara varit jag så hade jag inte haft lika mycket ångest för att dö, tror jag. Det kan jag känna igen mig direkt. Ja. Det är inga... Ja. Nej, gud vad jobbigt det med barnen. Ja, men man behöver... Men också behöver jag dem, och det tror jag att jag har känt väldigt starkt efter att jag blev sjuk, hur viktiga de är för mig, alltså vad de kan ge mig. De är ju fantastiska. Min son är ju 23 år nu, Sebastian, och han, från första gången han fick reda på att jag var sjuk, han liksom bor ju inte hemma längre, men han kommer hem varje helg, han ringer varje dag efter jobbet, frågar hur jag mår, liksom peppar mig. Båda kommer till sjukhuset, de liksom finns där som 100%. Och så säger alla, ja, men det är för att du har gett dem så mycket kärlek, men det är, liksom, det är svårt att förstå. Men samtidigt måste jag ju känna det också, att jag har ju givit dem så mycket och nu får jag tillbaka. Det är helt fantastiskt. Mm. Och min dotter som är 20, hon följer ju med mig på alla mina cellgiftsbehandlingar och vi delar säng. Det är ju en väldigt 90-smal säng där på sjukhuset som är brits, men hon... ligger alltid bredvid mig och vi har med oss fika. Och det blir som en mysig stund. Så det är liksom... Och på sjukhuset så säger de, ja, men ni är så gulliga, får vi ta ett kort? Säger de varje gång. Det är helt... Det stödet jag får från barnen, det är helt fantastiskt. Och hon som är 14 får ju också stöd. Men det är lite svårare för henne, tror jag, att ta in det här. Eftersom hon är inne i en jobbperiod själv liksom med tonår och... separation och frigörelse och så. Men vi har kommit närmare varann. Ännu närmare varann i en sån här situation. Jag tror det kanske är ganska vanligt. Ja. Och du har kanske haft en väldigt avslappnad relation. Men eller är det så att... Alltså, så här, kan du... Är det nytt för dem... att mamma behöver hjälp? Ja, det... Alltså att jag har behov av att... Att jag är, som man säger, som jag säger i terapirummet, man inte ska använda ordet svag. Mm. Det är de ju inte vana vid. Nej. Utan de är ju vana vid att jag finns där hela tiden. Men nu är det ju inte så riktigt. Och de har väl förstått det, att jag inte är stark igen. De har ju sett mig liksom när jag mår dåligt, när jag är trött, när jag inte orkar gå, mår illa och allt det där. Om jag får tvinga tillbaka det till några minuters arbete och jobba här som terapeut, då, tror du att yrkesmässigt att det kan vara att det är så extra jobbigt för oss föräldrar att förhållande till våra barn, att vi benhårt håller fast vid det här att vi ska vara så bra och att vi inte har några tillkortakommanden och sådär. Jag menar inte att det är något bra med det, men finns det någonting du tror folk som lyssnar på oss nu kan känna att hjälp att försöka bli avlastad från mycket av krav på sig själv som förälder? Känner du att du har
Fast bra. Jag tror inte vi ska vara rädda för att visa att vi har behov precis som dem. För att det är en styrka i barnen att känna att de kan hjälpa till. Ja, men det är exakt det jag menar. Mm. Att kan vår ångest som föräldrar vara just att vi har varit så lite onödigt rädda för att visa just det som är precis, poäng. Ja. Mm. Jag tror verkligen det. Jag tror att det är viktigt också att man kan prata om det. Utan att man får ångest kan ju vem som helst få, men man behöver ju förklara vad det är man mår dåligt över och be om den hjälp man behöver. Som att, för det är ju det som är svårt också för oss föräldrar när barnen mår dåligt, om de inte kan uttrycka vad de mår dåligt men de vill inte prata. Det är ju det som är så svårt, speciellt med ungdomar, att de vill inte prata, de skjuter bort oss. Men om vi som då föräldrar och förebilder kan vara tydligare med att nu mår jag dåligt och jag har jätteångest idag och jag skulle bara vilja att du sitter här och klappar mig eller kan du ge mig något glass vatten? Alltså det behövs inte så mycket, men vi kan vara förebilder på det sättet och visa. Bara du säger det, så det väcker jättemycket i mig. Det gör det. Ja. Det väcker, känslan är ju bra, men känslan när du säger det du gör är ju också att det är att jag märker att jag tyvärr har onödigt långt dit. Liksom. Mm. Att jag ska vara så... Nej, men pappa ska... Jag försöker inte lira någon stålmanroll, absolut inte. Men... Man kanske inte vill visa sig att man är då som du kanske känner svag eller nej, mår exakt. Dåligt. Det är snarare, Men om man tänker sig att man mår dåligt och att man i det sammanhanget kan förklara vad man behöver, då är det ju inte lika skräckinjagande. Och precis då att vi också lär barnen att vad behöver du... Det är ju någonting som jag har som en förmån då, kan man försöka säga, i den här relationen jag är nu, att jag är så en terapeut och att jag försöker lära honom då liksom att, för att han kan ju också tycka att det är jobbigt, det är jättesvårt att vara bredvid, det är svårt att vara anhörig till en som är sjuk, men att jag då istället för att när han drar sig undan liksom kan jag förklara för honom vad jag behöver. Och väldigt enkelt, alltså jag kan skriva ett textmeddelande att liksom, om jag blir illamående, fråga mig hur mår du, vill du ha ett glas vatten eller vill du att jag ska klia dig på rygg? Alltså prata med mig istället för att, för det är ju så vi gör, vi drar oss undan när det blir jobbigt. Så gör ju nästan alla människor. Men om jag då kan vara tydlig med mina behov så är det lättare för honom. Så han har ju också varit den också, men... En kanske av dem som inte har varit en som har varit så öppen och pratat så mycket om känslor. Men när han får regler och guidad liksom hur han ska göra och vad jag vill ha, så är det mycket lättare. Och så kan man ju tänka sig även för barnen att om de vet vad de ska göra när jag mår dåligt, då är det inte lika läskigt. Och de lär sig själva och uttrycka vad de behöver. Det är inte så konstigt egentligen. Nej, jag tror att... Barnen är nog sundare än vi. Alltså så att jag tror att, en gång jag tror att det är min egen. Ja. Och mina ungar skulle nog stå pall för jävligt mycket mer än vad jag tror. Mm. Men jag tycker du säger att du har varit en klok nog att lyssna på dig själv under de här terapeutåren. Mm. Jag har lärt mig av mig själv. Ja, det verkar så. Det är ju rätt skönt att du inte nu konstaterar, fan... Vad det som jag har sagt till människor i mitt jobb, det kan jag inte själv ta in. Men det är skönt att du kan vara stöd åt dig själv. Och jag är verkligen det. Det är skithäftigt. Och jag har ju blivit erbjuden terapi och kurators hjälp och allt det här, i och med att man hamnar i den här situationen. Då blir ju alla erbjudna. Det var ju lite märklig situation för mig då när jag hamnade. Jag tackade ju naturligtvis till det jag blev erbjuden. Och vi blev erbjudna en psykolog via onkologmottagningen och vi gick dit hela familjen och jag satt där. Men det var en väldigt märklig situation för mig, i och med att vi hade precis samma utbildning, vi hade liksom, det känns som att vi satt och pratade med varandra och där hade jag väldigt svårt, jag tyckte att det var svårt liksom att slappna av, kan jag säga, för att det kändes som att vad kan du säga till mig som jag inte kan säga till mig själv, och då kände jag att jag har svaren inom mig. Men det var ganska bra att komma dit och liksom, för det är det som man, när man är sjuk så är det inte så att man, eller så kände jag i alla fall, att jag inte ville prata om ångest, utan jag ville mer få höra fakta, liksom,
kommer jag kunna bli frisk? Vad är procentuellt chansprognos? Jag vill... Inte massa emotionellt bullshit. Nej, precis. Och det kan man ju tycka ändå när man är terapeut. Men jag hade ingen behov av det. För jag kände att det kan jag få på annat håll. Men jag ville mer prata om hur reagerar andra i den här situationen. Och vad... Du blev ganska krass. Jag blev ganska krass. Liksom. Och då sa ju hon att det här är vanligt och så här. Och det har väl också sagt någon gång till mina patienter att det är vanligt att man känner så här. Och det kan räcka. Liksom. Det räckte för mig att det är naturligt att det känns så här. Och så där kan det bli. Och barnen brukar fråga det här. Och det var lite mer handfasta råd. Inte så mycket om känslor. För det kände jag att jag kunde hantera själv. Faktiskt. Så du är inte så bra på att sitta i den här stolen då? Eller? Fast jag tycker du är skapligt bra på att prata idag, måste jag säga. Inte bara lyssna. Nej. Ja. Men det gläder mig att du ändå är stöd för dig själv. Det tycker jag är superspännande. För så här, varför spelar vi in det här? Tror du? Jag kan förklara varför, men det är kul att höra varför du tycker... Men jag kände att jag ville göra någonting. Jag vill dela med mig av det här som jag har. Det här är en erfarenhet för mig. Jag känner att som terapeut och människa så skulle jag vilja dela med mig från det andra hållet, eller vad ska jag säga. Mm. Varför? Jag tycker att det är viktigt att få höra en person som hjälper andra att den också kan drabbas och hur jag tänker. Mm. Vet jag inte om det kommer fram så mycket, men jag tycker det känns viktigt. Och det är viktigt för mig som person också att kunna sitta i den andra, på den andra sidan och bli utfrågad om mina känslor. Det är ju viktigt. Jag sitter hellre så här än att jag sitter i ett terapirum för att jag känner att jag har ingen behov av ångeststöd just nu, för jag har inte den ångesten, utan det jag har, så som jag bearbetat ångesten, är just att försöka ta en dag i taget, lyssna på mina egna råd om att umgås med dem jag älskar, göra saker jag mår bra av här och nu, för det är det enda jag kan påverka. Jag kan inte påverka vad som händer imorgon, men det kan ju ingen annan heller. Det kan inte du heller. Nej. Inte mina barn heller, ingen vet vad som händer imorgon. Men det jag vet nu är att jag kan bestämma över den här dagen. Och det tycker jag, det har verkligen hjälpt mig. Du rekommenderar dig själv som terapeut helt enkelt? Ja, till mig själv, ja. Jag tror att jag är min bästa terapeut just nu. Jag kan också rekommendera dig till dig själv. Jag tycker du har varit en väldigt bra terapeut. Tack. Därför att jag tycker att apropå nivåer, balanser så där, hur mycket ångest man ska tillåta sig idag, hur mycket man ska stänga av, för det, man ska kunna stänga av också. Men det är samma där, nivån av känslopjunk som någon gammal avstängd människa hade kanske kallat det. Men liksom, det är ju jätteviktigt, och där tycker jag det har varit så bra att få så mycket stöd av dig. Att du tycker det är viktigt med känslorna och att prata om det, men att man blir konkret. Liksom. Mm. Eller hur? Och det hjälper ju mig på ett mycket tydligare sätt än att bara gå allmänna känslorna. För de kan du bara påminna mig om att, men hallå, släpp fram dem. När du mår skit så mår du skit. Mm. Och det antar jag att du också säger till dig själv. Jo. Men för att modet är att våga ta dem till känslorna till någon praktiskt. Liksom. Mm. Så har du hjälpt mig att påverka mig väldigt mycket i min vardag, yrkesmässigt och så. Mitt mod, jag kan prata om mitt mod som du har hjälpt mig med. När jag kommer i dina, där du är, det är troligt att jag också kommer göra på något sätt. Så är frågan hur det modet ser ut. Och jag tycker du har sagt att ditt mod ser ut så att du säger nej. Är det så? Till det jag inte vill. Exakt. Men det är också så att jag säger ja till livet. Om man säger ja till det man tycker om, och man kanske tar emot det bättre. För jag har haft svårt. Ja, gör du det? Tar emot jag tycker att jag har haft svårt att ta emot all kärlek som jag kanske har fått, som jag inte har sett, om man säger så.
Alltså med just med vänner och med människor runt omkring som jag liksom helt plötsligt ser från ett annat... Jag liksom tar emot. Och det känner jag att det har jag haft lite svårt för att ta emot. Men det kanske har krävt, det kanske just nu krävs det här för dem att kunna ge det också. Jag vet inte. Det kanske, jag tror att det kanske har varit lite svårt att ge mig saker. De har känt att jag inte behöver eller att jag inte tar emot. Men det är någonting som jag har upplevt, att jag liksom har blivit mera... Alltså mottaglig mot kärlek, det låter så klyschigt, men nej. Så är det liksom att jag ser kärlek i allt. Jag ser kärlek i en människa som är vänlig på buss. Alltså, men också mina vänner, de hör av sig ett litet sms och de är rädda att störa, men de hör av sig ändå. Och liksom, det betyder så otroligt mycket att folk hör av sig, och de hör av sig hela tiden och kan höra av sig. En av mina bästa kompisar jobbar natt, hon hör av sig varje natt och bara... tänker på dig och att de vågar göra det och att jag liksom tar emot det. Det är någonting nytt för mig, att jag liksom... Ja, jag vet inte hur jag ska förklara. Men att jag tar emot mer... Jag är mer öppen för att folk får liksom ta hand om mig och ge mig någonting. Jag har känt att det är jag som ska ge hela tiden. Och om man inte ser all kärlek man har runt sig, då är det ju svårt att ta in den. Om du förstår vad jag menar. Vad hindrat dig från att ta emot den förut då? Nej, men jag har inte tyckt att jag behöver den. Jag klarar mig själv. Mm. Men att du är värd. Jag är inne på om du liksom, om man ska analysera det. Att du inte varit värd den eller har du en... Ja, jag har väl inte sett det som att jag behöver. Mm. Jag har varit mycket så att jag behöver ingen hjälp. Det är liksom någonting. Men det är det jag tror att jag har fått utifrån min uppväxt. Att jag liksom... är väldigt uppfostrad att klara mig självständigt och ta hand om andra och sådär. Mm. Så att det är någonting som jag känner genomsyrar mig och som har gjort i väldigt många år, hela mitt liv. Men nu är det precis som om det varit något förlösande när jag blev sjuk. Att då liksom i samband med också tillsammans med alla mina det här terapin och all utbildning och alla böcker jag läst, så har det liksom, har jag förstått vad det här handlar om, vad livet handlar om. Det handlar om att liksom kunna ha behov och ta emot kärlek också, inte bara ge hela tiden. Mm. Så det har hjälpt mig jättemycket. Och även som terapeut så kan man ju behöva saker. Mm. Men... Okej, okay, så du sitter här med mig och med Rolle och hans kameror för att du tänker att det här kan vi som sagt tillsammans då lägga ut för folk att få titta på. Är det så? Jo. Och det blir ju då, för det så tänker jag med. För jag tycker det här mötet berör ju mig mycket. Och då tänker jag det kanske berör några andra människor också. Det blir fint om de får ta del av det. Men jag tänker ju också så här, de som tittar på det, säg att några är av de som tittar på det här är i ditt läge, så tror jag att du har säkert gett dem mycket klokt redan. Men skulle du kunna ge några tips på vad du tycker, liksom sammanfatta det lite, vad du tycker du har gjort bra och vad du kanske upptäckte att du var väldigt onödigt rädd för? Vad är dina ord till de som är i ditt läge? Att försöka känna efter vad du mår bra av just nu och liksom leva, för det låter ju som en klyscha, men att vara här och nu och göra det bästa av varje dag du har och se de människorna du har omkring dig och umgås med dem och också inte lägga för mycket alltså krav på dig själv att du ska vara stark, för det tror jag blir jobbigt om man är sjuk. Man måste få vara sjuk och man måste få bryta ihop, och det har jag ju gjort och det behövde jag liksom. Men sen efter det, ta emot allt som finns runt omkring dig, och det kan jag ju tänka mig att det är svårt för de som inte har så många omkring sig, men de flesta har ju i alla fall någon. Och liksom ta emot de människor man har och umgås, inte vara ensam. Det tror jag är viktigt. Många har ju gett mig tips och råd om sånt som jag kanske själv hade gjort innan. Att läsa om andra som är sjuka, hur de har klarat sig och så här. För mig har inte det alls varit en bra idé. Det gav
mig bara ångest att läsa om andra som är sjuka. Så de ska inte titta på det här, jag tänker? Jag menar att, jo, de kan titta på det här, men inte läsa om och grotta in sig i sjukdomar. Nej. Utan mer att försöka se, ja, men okej, vad kan du göra själv och vad vill du göra? Mm. För att annars blir det lätt att man hamnar i en sjukvärld. Liksom. Det är cancer, det är behandlingar, man sätter sig och börjar googla. Som jag brukar säga till folk, googla inte på allt du har, utan det finns så mycket mer. Det finns så mycket mer och, som du mår bra av. Gör saker du mår bra av istället för att läsa om sånt som du inte kan hantera och som du inte kan påverka. Då fattar jag, det låter väldigt klokt. Ja. Mm. Men du fortsätter tillåta dig att må dåligt emellanåt också. Mm. Det går upp och ner, eller? Det går upp och ner, men just nu har jag mått bra en ganska bra lång period. I och med att jag också känner att mina cellgifter har hjälpt. Mm. Jag liksom har mindre ont, jag har slutat blöda. Många av de här symptomen som läkaren från första gången frågade, har du fortfarande värk, har du fortfarande, är det någon skillnad? Så jag har ju känt att det har hjälpt mig och det är jag oerhört tacksam över. Men då känner jag också att allt hopp som finns måste jag ju, jag måste känna ett hopp. Och det måste man låta sig få göra även om man är sjuk. Mm. Så att, och jag tror att det sista man ska överge är ju hoppet om att man åtminstone kan leva en dag till. Eller en vecka till, och vad kan jag göra med den? Mm. Det hjälper en, liksom, det känns som att kroppen behöver det för att tillfriskna, att man liksom åtminstone har ett hopp. Men, och det här hoppet, är det att du har hittat det och det hela tiden bär dig? Eller får du fånga det i mörka stunder? Allt? Det värsta är ju på natten. Ja. Då kan man få när man vaknar med hjärtklappning och börjar tänka då. Och det tror jag är oavsett vilken psykisk ohälsa man har, just ensam på kvällen eller natten, då är man ju väldigt ensam oavsett hur man mår, alltså vad man har för diagnos. Och vad kan jag göra för råd där? Jag försöker använda mig av det här, ta ett andetag, andas lugnt, försök att tänka på här och nu, liksom försök att bara andas helt enkelt. Och det låter ju också som en klyscha, men det har hjälpt mig många gånger när jag mår som sämst, att jag kan inte göra någonting just nu. Vi får ta och titta på det här imorgon. Nu är det natt. Försök att inte gå upp, börja gå på, sätta sig och titta på TV, börja med telefonen, utan försök bara att ligga och andas och slappna av och tänk på att ångesten går över. Det blir lite bättre när det blir ljust. Och det tycker jag att det har blivit. Jag tror att det också skulle vara bra råd om du skulle säga ibland, alltså jag har inte ett jävla gott råd att ge. Jag är precis som du. Jag förstår det. Att jag är terapeut, så där på natten när jag, de här ångesten rider mig, så har jag inga råd att ge heller. Det är bara, jag vet hur du mår. Alltså, ja. Förstår du vad jag menar? Jo, men jag är ju ärlig och jag säger hur jag gör, för att jag får ångest och jag blir ledsen och jag gråter mest på natten och blir orolig och så, men det enda som hjälper mig, det är ju jag själv, alltså jag måste försöka bara andas mig igenom det, och det får vara för jävligt och jag mår dåligt och jag blir ledsen, men det blir bättre imorgon, det blir lite bättre, det är liksom, och varje gång man har haft en sån här ångest så vet man att får jag det så vet jag att jag kommer klara av det. Det är bra. Det är bra, precis. Det är ju... Jag kan inte göra mer än att bara liksom vara i det och sen så går det över. Jag kommer klara det själv. Uh-huh. För på något sätt så blir det som att man hoppas på att någon ska kunna hjälpa en när man mår som sämst. Och det tror jag är ganska vanligt, att man vill ha ett piller, man vill hitta någonting som skulle kunna hjälpa mig just nu. Men ibland finns det ingenting. Förutom jag själv. Jag måste bara försöka fokusera på att nu är det jobbigt. Jag andas mig igenom det här. Det kommer bli lite bättre imorgon. Tänk på de fina stunder du har haft. Men det är överjävligt. Liksom. Kommer jag inte ifrån. Och det finns ingen snabb quick fix där heller. Det tror jag är jätteviktigt att tänka på. Jag kan inte fly från det. Liksom. Nej. Jag har blivit erbjuden ganska mycket mediciner, och jag menar, jag själv har ju, jag har ingenting emot mediciner, men samtidigt så är jag ju lite, kanske som terapeut, är lite emot det här med ångestdämpande till exempel.
Och det har jag ju blivit, det var ju väldigt lätt att skriva ut sådana mediciner när man har en sån här diagnos. Och självklart, man nästan förutsätter att jag kommer få ångest. Det pratar de ju om hela tiden, hur mycket ångest har du? Och varje gång jag träffar en läkare så kryssar de i liksom, hur mycket ångest har du? Och så. Och jag har fått mediciner mot det. Men det har jag, jag säger ingenting om det, men själv så känner jag att det är ingenting jag vill döva. Det är naturligt att du har ångest när du mår dåligt och när du är sjuk. Det är inget farligt. Det är väl en naturlig process att du får ångest av att du är sjuk. Men det är någonting du måste få känna. Fan vad klokt. Nej men det är absolut. Det är ju... Nej men liksom... Det går ju inte att friskriva sig från det som är jobbigt i livet. Nej. Liksom. Hur man än, mycket man än önskar så... När man är där man är, då kände jag att du hjälpte mig en gång med att säga du är där du är på något sätt. Det är inte de orden, men, men du ändå gjorde filmen. Men nu är du här. Vad gör vi nu? Och att det fanns både aktiviteten, vad gör vi nu? Men också insikten om att om vi är här, vi är ingen annanstans heller. Nej, går inte att komma ifrån. Nej. Och det är väl det jag tänker med att ångest är väldigt mycket känslor som man inte kan hantera. Och försöker du komma ifrån dem så kommer du aldrig ifrån ångesten. För du springer från någonting som hela tiden jagar dig. Men jag menar om du kan stanna upp, låta vågen skölja över dig så går det över. Och det vet jag rent teoretiskt, men nu har jag också fått uppleva det praktiskt. Jag vet att ångesten kommer och den går, men det är inte farligt, det är naturligt att vara ledsen. Det är naturligt att vara jätterädd. Ångest är ju framförallt rädsla, det vet vi ju. Det är en sån reaktion som kroppen reagerar på. Och det är klart man är rädd. Tacka tusan för det. Det är klart man är rädd liksom, men det är naturligt. Vem skulle inte vara rädd om man får en diagnos som man kan dö av? Men hoppet hjälper ju också att tänka och tänka på vad jag kan göra just idag. Just idag sitter du här med mig i Rosenhills växthus. Och det tyckte jag var ett väldigt bra sätt att inleda dagen. Men du förresten, innan vi slutar, vad till de som tittar på det här som inte är i det läge du är just nu, men som kanske har det nära sig, vad säger du till dem? Tänker du på anhöriga? Ja, eller vänner. Alltså, du har sagt att du är jätteglad för att folk har stört. Mm. Tror du att de flesta känner så som i dina i position, att de vill bli störda? Jag tror att det är väldigt svårt att vara bredvid. Mm. Och vara både anhörig och vän. Och det har ju skrämt många av mina vänner, tror jag, genom att de också fått en tankeställare. Det skulle kunna tända mig. Men det som jag känner är ju att var inte rädd för att vara jobbig och höra av dig och ring hellre. Det som är svårt är ju när någon säger så här, det är väldigt vanligt, det har jag upplevt själv, att de talar om du behöver hjälp med någonting praktiskt. Det är väldigt många som erbjuder sig. Men det som jag har haft mest hjälp av, eller som jag känner, det är där kärleken kommer in, det är när folk, nu kommer jag. Jag är ledig idag. Nu, det är de vännerna man uppskattar mest nu. De som bara kommer, som inte kräver någonting och som inte vill att jag ska komma på vad de ska göra. För jag kan inte... Förstår du vad jag menar? Så att bara dyka upp eller höra av sig, skicka sms, skriva hjärtan. Allt sånt har betytt mycket för mig i alla fall. Och att de har kommit utan att kräva någonting. Och de, förstår du hur jag menar? Att det kan krävas att jag ska komma på vad de ska göra. Ska de göra middag? Vad ska vi? Alltså det blir ingen... Så har jag upplevt det. Den bästa, finaste stödet har varit folk som bara kommer. Som säger att nu kommer vi. Hör av sig. Och jag har upplevt att ringa har inte för mig varit det bästa. Utan jag gillar det här med sms eller lite meddelanden. För det kräver ingenting tillbaks. Jag får liksom bara läsa och ta till mig och så skriver jag när jag orkar.
Det tycker jag har varit skönt. Så det kan jag rekommendera. Det har funkat för mig i alla fall. Hör av sig utan att kräva något tillbaka. Bry sig. Men filtar kan man inte få nog av. Små saker blir man glad av. Små kärleksfulla. Jag har fått massa gulliga nallar och blommor. Det har också hjälpt mycket. Jag älskar ju rosa. Jag fick en rosa filt av mina kompisar. Små sådana här kärleksgester. Det behöver inte betyda jättemycket. Jag har fått... Det handlar inte om gåvorna i sig, utan det handlar om tanken. De vet att jag gillar en viss färg, eller att de vet att jag gillar rosor. Och... Tanken. Att det finns en tanke bakom. Det är så lätt att säga att jag hör av dig om du behöver hjälp. Men den, för mig har inte det varit det största stödet, utan det har varit det, de som kommer och de som hör av sig ändå och som inte kräver någonting. Så det är mitt tips. Varje gång förut när vi har sett och suttit i varsin stol och pratat, så har det mot slutet kommit till tillfället när vi bokar in nästa tid. Mm. Så då frågar jag, ska vi titta i kalendrarna för nästa tid? när tror du att det är dags för nästa sittning här? Jag kan säga så här, du går garanterat på frikort. Okej, ja, det här kostar inget, jag lovar. Så du behöver inte vara rädd för det. Utan när ses vi igen och pratar mer? Kanske om någon månad eller två. Ja. Det tycker jag. Jag har ju en milstolpe i min rehabilitering, eller min behandling är ju den 24 maj. För då ska jag träffa en doktor och prata med honom om min prognos och lite så. Så kanske efter det kan vara. Mm. Jag är ledig någon gång där. Hur ser din kalender ut, Roller? Vi får ihop det här. Ja. Får jag tacka så mycket för samtalet? Ja, varsågod. Tack själv. Jag vet inte, jag tror att jag gjorde med, kanske, jag höll med ett en näsduk, men jag tror jag grät mer än du i alla fall. Kanske. Det är svårt att prata och gråta samtidigt, var väl det jag kände. Så jag var tvungen liksom. Ja. Mm. Nej, men det... Tack. Tack.